kan tom franska kan tom franska kan tom franska det har inte över en det har inte över en det har inte över en tom var väldigt modig Tom var väldigt modig Tom var väldigt modig Jag behöver tid Jag behöver tid. Jag behöver tid. Tom var gift. Tom var gift. Tom var gift. Varför ska Tom sjunga? Varför ska Tom sjunga? Varför ska Tom sjunga? Tom låste sina dörrar. Tom låste sina dörrar. Tom låste sina dörrar. Livet är annorlunda nu. Livet är annorlunda nu. Livet är annorlunda nu. Ingen får veta. Ingen får veta. Ingen. Får veta. Det var inte så kallt. Det var inte så kallt. Det var inte så kallt. Ge mig svärdet. Ge mig svärdet. Ge mig svärdet. Du är inte galen. Du är inte galen. Du är inte galen. Han är
Typisk arbetsnarkoman. Han är en typisk arbetsnarkoman. Han är en typisk arbetsnarkoman. Han hatar shopping. Han hatar shopping. Han hatar shopping. Du är så förutsägbar. Du är så förutsägbar. Du är så förutsägbar. Jag är inte alltför förvånad. Jag är inte alltför förvånad. Jag är inte alltför förvånad. Sluta prata just nu. Sluta prata just nu. Sluta prata just nu. Bägaren är full. Bägaren är full. Bägaren är full. Vad har du? Vad har du? Vad har du? Tom verkar trevlig. Tom verkar trevlig. Tom verkar trevlig. Vi pratar aldrig. Vi pratar aldrig. Vi pratar aldrig. Tom kunde inte vara lyckligare. Tom kunde inte vara lyckligare. Tom kunde inte vara lyckligare. Tom räddade våra liv. Tom räddade våra liv. Tom räddade våra liv. Vi måste fira. Vi måste fira. Vi måste fira. Ge
mig din bok. Ge mig din bok. Ge mig din bok. Tom är miljömedveten. Tom är miljömedveten. Tom är miljömedveten. Koalor äter eukalyptusblad. Koalor äter eukalyptusblad. Koalor äter eukalyptusblad. Jag behöver pengar hårt. Jag behöver pengar hårt. Jag behöver pengar hårt. Tom säljer konstgödsel. Tom säljer konstgödsel. Tom säljer konstgödsel. Det priset är rimligt. Priset är rimligt. Det priset är rimligt. Ritade du detta? Ritade du detta? Ritade du detta? Vänligen vänd blad. Vänligen vänd blad. Vänligen vänd blad. Vi ger upp. Vi ger upp. Vi ger upp. Jag har tappat något. Jag har tappat något. Jag har tappat något. Det luktar gott. Det luktar gott. Det luktar gott. Tom blev plötsligt sjuk. Tom blev plötsligt sjuk. Tom blev plötsligt sjuk. Ingenting har förbisetts. Ingenting har förbisetts.
Ingenting har förbisetts. Tom gillade detta. Tom gillade detta. Tom gillade detta. Vill du ha frukost? Vill du ha frukost? Vill du ha frukost? Detta är motorolja. Detta är motorolja. Detta är motorolja. Någon repade min bil. Någon repade min bil. Någon repade min bil. Är det har kanadensiska pengar? Är det har kanadensiska pengar? Är det har kanadensiska pengar? Är du klar? Är du klar? Är du klar? De är för stora. De är för stora. De är för stora. Jag är i min lägenhet. Jag är i min lägenhet. Jag är i min lägenhet. Han är ingen gentleman. Han är ingen gentleman. Han är ingen gentleman. Vi är fortfarande unga. Vi är fortfarande unga. Vi är fortfarande unga. Tom koncentrerade sig inte. Tom koncentrerade sig inte. Tom koncentrerade sig inte. Han är riktigt snygg. Han är riktigt snygg.
Han är riktigt snygg. Det anses vara synd. Det anses vara synd. Det anses vara synd. Tom kanske har problem. Tom kanske har problem. Tom kanske har problem. Det har är inga nyheter. Det har är inga nyheter. Det har är inga nyheter. Hon ser förvirrad ut. Hon ser förvirrad ut. Hon ser förvirrad ut. Tom handlar online. Tom handlar online. Tom handlar online. Hon somnade. Hon somnade. Hon somnade. Jag älskar din röst. Jag älskar din röst. Jag älskar din röst. Jag kommer aldrig berätta för någon. Jag kommer aldrig berätta för någon. Jag kommer aldrig berätta för någon. Tom är ingen idiot. Tom är ingen idiot. Tom är ingen idiot. Det är där Tom är. Det är där Tom är. Det är där Tom är. Jag har återhämtat mig helt. Jag har återhämtat mig helt. Jag har återhämtat mig helt.